Hej! Jag ska visa er hur man jobbar med kameror och hur man sparar en film som man har jobbat med. Med andra ord hur man gör en Sequence rendering. Här har vi en kub och vi trycker på S här på Frame 1 och hoppar till Frame 50. Flyttar kuben hit bort kanske och trycker på S så har vi någonting som rör på sig. Det är också viktigt att klicka här och ändra till 24 FPS om ni vill se hur kuben faktiskt rör sig i 24 FPS. Sådär! Precis som man kan skapa en kub så kan man skapa en kamera. Create, och kameras och Kamera. Så Här har vi en kamera, den ser ut så här. Klickar man på outlinen här så kan vi se att den heter Kamera 1, vi kan döpa om det till scen 1. Vill man titta igenom kameran kan man trycka på Panels, Perspective och så har vi scen 1 här. Då. Nu tittar jag igenom kameran. Det står också här längst ner att vi är inne i scen 1. Vi kan gå tillbaka till Panels perspektiv och Persp för att gå in i den ursprungliga kameran som vi tittade i från början. Faktum är att längst ner i varje perspektiv här så ser ni namn på kameror. De här kamerorna är ortografiska kameror och den här kameran är en perspektivkamera. En ortografisk kamera kan ju vara frontside och topp. Hur som helst, man kan lägga en keyframe på den här kameran också. Så om vi trycker på S här på Frame 1 och hoppar till Frame 50 så kan vi flytta fram kameran. Kanske sätter den här och titta lite åt det hållet och sen S. Så har vi ju en animation på kameran också, då. den går hit bort och vrider sig lite. Och vi kan ju se detta genom kameran också, Panels perspective och scenet och trycker på play. Så där då har vi vår lilla animation på både ett objekt och på en kamera som rör sig. Vad som kan vara lite viktigt här när vi är inne i kameran, det är att komma ihåg att vi är inne i en kamera. Så vi inte, när vi har lagt Keyframes på den, flyttar oss nu. För jag kan styra den här kameran precis som jag kunde styra perspektivkameran. Så det är viktigt att komma ihåg vilken kamera man är i. Så låt säga att jag ska skapa en ny kamera, Create, cameras och Kamera Och nu går jag in i den kameran, eller jag kan drappa den först till scen 2 eller kamera 2 eller vad ni nu vill. Panels, Perspective, scen 2. Jo, nu kan jag ju så här hoppa fram i filmen. Och jag, jag kan bestämma var jag ska vara på frame ett. så liksom. Trycka på S och sen kan jag hoppa fram. Och så kan jag liksom själv då välja ett nytt ställe kameran ska vara på och sen trycka på S. Och då har jag animerat kameran som jag är i istället. Och det det kanske lite lättare att vara i kameran när man ska bestämma var den ska vara på olika keyframes i tiden, än att titta utifrån som jag gjorde innan. Så det var ett tips. Här är ett annat tips. Här har vi en kub och jag ska bygga en kamera. Create, Cameras och Kamera. I det här tipset så kommer jag att flytta ut kameran en bit så här men sen kommer jag flytta pivotpointen till mitten av kuben. Och För att flytta pivotpointen så håller jag inne D och så kan jag dra den här. Så här, Håller jag in X också så snappar den dessutom till gridet så den hamnar precis i mitten. Så hade jag snurrat kameran nu, lägger en keyframe på rotation här, S, hoppar fram 50 frames och snurrar den här ett helt varv kanske och sen S. Då kommer vi ju ha en rotation runt ett objekt och går vi in i kameran och tittar panels perspective, kamera 1, så ser det ut så här nu att den snurrar runt Kuben. Det är inte kuben som snurrar, det är kameran så snurrar runt kuben. Vi kan också titta här utifrån så ni kan se vad som händer. Så det är också ett tips man kan göra. Den här kameran och alla keyframes man lägger i Maya har ett ursprungsläge, slow-in och slow-out, alltså att det börjar långsamt, går fort och sen saktar det ner mot slutet. Det kan vara lite svårt att se, men den gör det. På Windows Animator, Animation Editor, så Graph Editor, så kan vi se Keyframes här och så kan vi se en vinkel här som ser ut som typ ett eh, fram S. Man kan markera Keyframes här och trycka på den där knappen där så att det blir ett rakt streck istället. Det här, den här kurvan anger hur Keyframesen beter sig i hastighet. Så nu kommer den inte börja långsamt gå fort och sen avsluta långsamt, alltså accelerera och decelerera, utan nu kommer den gå i en konstant hastighet hela tiden. Det är kanske är någonting som ni föredrar. Sådär, vi kan göra så här Att vi kan gå tillbaka, om jag tar den här keyframen. Jag håller inne shift, markerar den, högerklickar och tar copy och hoppar fram här till 100 och pastear den. Så kan vi se skillnaden här nu då, den går så och sen studsar den tillbaka igen och går tillbaks. Och på Den här keyframen var slow in och slow out, det kan vi också se här om vi går in i animation editor. Eh, förlåt, graph editor. Kan ni se att den är böjd här framme då? Här är det som ett starkt V och här är den böjd. Så jag kan dragmarkera och klicka på den så att, nej förlåt, den så det blir rakt. Så ser ni att det är en hastig studs. Så, och så studsar den tillbaka liksom. Till skillnad från, nu kanske det blir lättare för er att se skillnaden. Vi klickar på den knappen istället. Så har vi en kurva här som går så istället. Då kommer det gå långsamt fort, långsamt och fort igen. Det går långsamt fort och så långsamt och så liksom blir det så istället. Nästan som ja, en liksom att den sträcker dit och sen går fort tillbaka igen. Så sådana saker kan ni göra med Graph Editorn. Och om ni inte redan vet det, man trycker på S för att lägga Keyframes på ett objekt. Och Man kan eh, hålla in Shift och markera Keyframes så här. Och Dragmarkera. Sen har ni två stycken gula pilar här. De här pilarna kan flytta hela händelsen i tidslinjen fram och tillbaka så här. Och eh, den här, det lilla en liten pil här, kan liksom stretcha Keyframens eh, mellanrum eh, mellan varandra. Så nu går det ju jättefort. Och om jag håller i Shift och dragmarkerar och stretchar här så kan det ju gå långsammare då. För ju större avstånd mellan Keyframes, desto långsammare sker ju animationen. Sådär. När man har markerat Keyframes här tryck inte på Delete på tangentbordet. För då tar ni bort det ni har markerat här. I detta fallet är det kameran. Utan högerklicka istället och ta Delete. Och kom ihåg också att det går att kopiera Keyframes så som jag gjorde innan. Då får ni trycka på S för att ha en Keyframe. Så kan vi flytta oss till ett ställe och lägga en keyframe till. och Nu vill jag att den ska gå tillbaka igen. det är det onödigt att vrida tillbaka den och försöka hitta rätt ställe och sen trycka på S. Det är bättre att markera den första keyframen här genom att hålla inne Shift och dragmarkera och sen högerklicka och ta Copy. och Sen kan vi då högerklicka någon annanstans och ta Paste. Paste och Paste. Sådär. Och den här kan ni dra på för att zooma zooma in och zooma ut och så vidare. Och har ni 200 frames här så kan ni, ni kan öka det till 1000 om ni vill. Ja, jag tänker öka den till 300 i alla fall för att demonstrera hur vi ska spara filmen. Så Då vill jag att i filmens fem, 50 första frames, det är typ 1,5 sekund eller 2 sekunder, typ. om det är 24 frames per sekund lite mer än två sekunder. Jag vill att den första scenen ska ske på 50 frames. Då och då vill jag ha en kamera som heter scen 1 Sådär. Och så vill jag då att detta ska ske på scen 1 kameran ska gå fram och tillbaka. Och då vill jag spara 50 stycken frames. Eller vi, vi kan säga... Ja, Jag hoppar fram den till 50 så. Vi kan säga att eh, jag vill ha en mapp på datorn med 50 stycken bilder. Och Det är de här 50 frames Och De ska renderas ut ifrån den här kameran som heter CN1. Då går man in på renderingsinställningarna i den här knappen. här. Och Så gör man ju inställningarna man behöver då, om man vill att sin film ska vara i HD720 till exempel istället för HD540. rekommenderar jag. Och Sen så väljer man ju ”Renderable Camera”. Här kan vi ändra till CN1. Sen går vi upp då och så döper. vi det här till scen 1. Och sen då så byter vi imageformat till JPEG och sen så ser vi här att det kommer heta scen 1. Och Om vi ändrar den här från single frame till den under där istället så kommer det nu heta scen 10001.jpeg till scen 1 0.0.10 detta, detta betyder att den är inställd på att rendera 10 stycken frames. Och Det kan vi se här, frame range, att vi kan ändra från startframe 1 till endframe 10, det kan vi ändra till 50 istället. så 50. Och nu så kommer det eh, i mappen då som jag ska skapa, så kommer det vara bilder då som, där den första bilden heter scen 1.0001 och den sista heter scen 1.0050. Det är massa onödiga nollor där och det kan vi dra ner med frame padding här. Vi kan jag dra ner den mätaren så heter den första bilden scen 1 och eh, 1 och eh, sista bilden heter scen 1.50. Så, jag hoppas ni hänger med. Sen, bara slänga ett öga på att Color Space ska vara Use View Transform här och View transformen är den här sRGB GAMMA. Och har man RAW här så blir bilderna lite mörka. Och eftersom vi renderar med A0 så kan vi ju öka kvaliteten då också. Så då kan ni ju fokusera på kamera AA här kan vi höja till 5 kanske. Och sen kan vi gå ner till ray depth här om ni vill öka inställningarna ännu mer på kvaliteten. Och det man kan göra om vi lägger in någon form av ljus här. Vi kan ta physical sky. Och så kan jag ta ett, en Arnold Shader på den här. Sådär. Och Så kanske jag kan eh, ändra färg på den. Kanske dra upp metalness och dra ner roughness lite. Så kan vi ju gå in i kameran. Vi kan klicka på Arnold och render här. Och så kan vi se här att vi kan titta genom scenkameran istället. Och För att räkna ut hur lång tid renderingen kommer ta så klickar vi på den här knappen istället, render the current frame. Och Då så ska ju det här ta längre tid då för det här respekterar ju inställningarna som vi gjorde. Så det här är ju från fel kamera. Då kan vi klicka på eh, 'Render', 'Render' och 'Scen 1' istället. Och det var 50 frames jag skulle rendera och det här är nu första framen och den tog 10 sekunder. Låt säga då att jag vill att min film ska vara en minut eller någonting, eller istället kan vi räkna ut hur lång tid tar det då att rendera 50 frames om det tog 10 sekunder att rendera en frame? Inte så svårt va? 10 sekunder för en frame, men vi vill veta hur lång tid det tar att rendera 50 frames, så vi tar 10 gånger 50. Jaha, det tar 500 sekunder att rendera de här 50 framesen som är den första delen av min film. Kan jag, eh, dividera det med 60 så får vi reda på hur många minuter det tar. Det kommer ta lite mer än 8 minuter att rendera den första delen av filmen, som är de här 50 framesen. Nu kan ni inte se några röda streck här längre, det är för att jag har markerat kuben och inte kameran. markerar kameran istället så ser vi de röda strecken. Man kan också dragmarkera allt i scenen så ser man allt man har lagt keyframes på. Nu så ska vi rendera de här 50 stycken framesen. Och vi har gjort inställningarna. Vi tittar lite snabbt på inställningarna, att den heter rätt, att det är JPEG, att det är Use View Transform, att det inte är single frame utan den är nedanför, och frame range, frame 1 till frame 50, och renderable camera scen 1. Och preset HD 720 har jag. Nu ska vi rendera. Modeling ändrar vi här till rendering och sen klickar vi på render och en liten, textruta jämte, eller en liten ruta jämte texten render sequence. Den klickar vi på. Och här väljer vi då vilken kamera vi ska rendera igenom, scen 1. Och vi ska välja en mapp någonstans som ska heta scen 1. Man får högerklicka och new folder scen 1 så. Här inne ska bilderna ligga. Och Sen klickar man på “Render Sequence and Close”. När man gör det så kommer den börja rendera frame 1 och sen direkt efteråt kommer den rendera frame 2 ända upp till frame 50 och vi räknat ut att det kommer ta cirka 8 minuter. Då kommer vi ha en mapp med 50 stycken bilder som vi kan dra in i After Effects som en så kallad JPEG-sequence. Och När vi har gjort det så är de första två sekunderna av vår film klara. Nu ska jag ge, avsluta med att ge några andra kameratips kan bara tända lampan här. Ja, just det, det är Skydome. Physical Sky, då syns i lampan. Då tar vi bara lite snabbt och gör en Skydome light istället för Physical Sky och sätter på den så här. Nu finns det ett ljus. Jo, mitt tips är att, ja, jag visade er hur man kunde flytta kameran och lägga keyframes på den och så vidare. Men, oj, där råkar jag flytta kameran, det får man inte göra. Och där råkar jag flytta Skydome, det är ju därför det är lättare ibland att använda sig av den här listan. Så jag vill lägga en keyframe på, kameran, äh, på kuben, sen vill jag flytta kuben hit bort. Oj, glöm, får inte glömma att flytta i tiden först. Så låt säga att på frame 50 är den här den ska vara och frame 100 så ska den vara någon annanstans. Och Den kanske ändras i storlek också. Så, då vill jag visa er att ni kan parenta kameror också, så vi, vi skapar en kamera. Create kamera och kamera och sen sätter vi den någonstans. Det är kanske lättast att faktiskt gå in i den. Jag Ska bara döpa den först. Den ska heta scen 2 och den här scen 2. Det ska ju vara mellan frame 50 och frame 100 Så panels perspektiv in i scen 2. Välj en nice vinkel här kanske. Så är det så att jag tänker gå ut ur kameran Gå tillbaks till perspektiv kameran. Har klickat på kameran och sen shift klicka på kuben och sen P. Nu kommer kommer den här att härma kuben. Vi kan gå in i kameran och se hur det ser ut. Så kuben bestämmer vid kameran kan man säga. Sådär. Eh, och vi kan göra så här med kuben istället om jag går tillbaka. Att vi gör inte att den blir större vi gör bara att den flyttar på sig. Den kan dra långt bort. Ni kan även nu se att kameran följer efter kuben. Så. Och som ni ser nu så följer, följer kameran efter kuben när jag, även när jag liksom trycker på play. Okej, okay. sen vill jag tipsa om kamera med ett sikte. Det kan vi ta från frame 100 till frame 200. Så Här borta vill jag att kuben ska vara på frame 100, det är den redan. Sen går jag till frame 200 och flytta kuben hit bort och även... oj, jag får inte glömma att lägga keyframen S. Även rotera den lite och trycka på S. Så nu ska jag skapa en kamera med ett sikte. Create Camera, Camera and Aim. Så nu har vi en kamera med ett Aim, den ska heta scen 3. Inne i den så finns det en kamera och ett sikte. Så jag kan flytta kameran men siktet som ni ser kommer alltid vara på samma punkt. Då kan vi istället ta, vi kan backa till frame 100 var vi va? Då kan vi istället ta siktet och parenta siktet på kuben, så vi klickar på kamera AIM, kamera 2 AIM, Shift klickar på kuben och trycker på P. Och nu då om kuben flyttar sig, så kommer siktet flytta sig också. Vi ser inte det i, preview, i previewen här, men ni kan se hur, hur den här kameran, istället för flytta sig liksom parallellt med kuben så kommer den bara titta på kuben hela tiden. Det är ju skitbra. Så vi går in i kamera 3 och tittar. Perspektiv, scen 3. Och så börjar vi titta från frame 100 här. Så. Den tittar hela tiden mot kuben. Det är lite svårt att, att liksom se det utan att ha någon bakgrundsbild. Allting är bara grått, men den tittar på kuben hela tiden, var kuben än är någonstans. Och är det så att ni vill att en kamera ska vara parentad på en karaktär istället, eller att ett sikte ska vara parentad på en karaktär, då är det inte karaktärens skinn som ni klickar på, utan då är det karaktärens joint som ni klickar på. Ni kommer ihåg jointsen här. Man klickar på en joint och man, man parentar kameran till jointen istället. Jaha, nu vill jag bara avsluta med, med att visa hur jag vill spara den tredje scenen i filmen då, som är mellan frame 100 och frame 200. Då går jag in på renderingsinställningarna igen, de här borta. Och eh, så kommer jag ändra här från startframe 1 till startframe 100, eh, endframe start frame 200, end 200. Så den här kameran som jag väljer nu, här scen 3, kommer att rendera frame 100 till frame 200. Så det gör inget vad som händer innan, och det gör ingenting att det är liksom en, en kamera med i bilden, här. den här kameran att den syns, och så, för den kommer inte synas i filmen. Så döper vi om det här då till CN3. JPEG, ljus view transform, 100-200, HD 720, Inställningarna här är ju desamma. De, de, de och sen då så går vi in på rendering här och sen render och sen eh, render sequence och så väljer vi inte scen 1 här utan scen 3 istället. Och i mappen här så vill vi inte att de här 100 bilderna ska ligga i scen 1 mappen. De ska ligga i scen 3 mappen. Scen 3. Så Current Camera scen 3, rätt namn på mappen och sen Render Sequence and Close, då kommer den rendera 100 stycken bilder i en mapp som heter scen 3, som man sen då kan importera till After Effects, precis som när man gör en stop motion-film. Man drag, drar inte in 100 stycken bilder i After Effects, utan man väljer File Import i After Effects och sen väljer man eh, GPEGs, Import as GPEG Sequence. kan se lite annorlunda ut i nyare versioner och så vidare. Men det är den här JPEG-sequence ska vara Då får ni ju en eh, komposition i After Effects och inte 100 stycken bilder som ni måste sätta efter varandra. så här, Det tar jättelång tid i timelinen. Så det här var vanlig kamera som man kan flytta manuellt med keyframes. Så det här var en kamera som var parentad till den kuben som rör på sig. och Sen var det en kamera med aim, där aimet, siktet då var parentad till kuben. Och sen var det ju renderingsinställningarna och så var det hur man renderar en Sequence Render. Då. Glöm inte att göra uträkningen innan ni renderar. Låt säga att det tar er tre minuter att rendera en frame. Då tar det väldigt lång tid att rendera några sekunder som ni säkert förstår. Det var allt, hoppas det var hjälpsamt. Hej då!